Nej, det kommer fler. Det kommer fler. Ja. Nej, han får inte vara med på fuska. Ja, men de har kört fel. Vet, de har det kört kommer ju inte. Det kommer ju inte. Så kommer de att ha kört den här vägen. De har kört fel. Det är alltid så bra.